Vadå fel? Jannes farsa tycker till exempel att det är bra att han köper ut åt oss. Men då vet han ju hur mycket vi dricker, eller hur? Tur att vi inte är Jannes farsa. Litar du inte på mig? Jesper, en tonårings kropp tål inte alkohol på samma sätt som en vuxen. Och du menar att din kropp tål mer än min? Du har haft dem hela tiden. Ja, men nu var det inte det vi snackade om, eller hur? Vad fan är du på väg nu då? Jag ska på hem- och skolamöte. På skolan. Snart blir du inbjuden till ett föräldramöte på din skola. Ett möte som kan komma att förändra ditt liv. Nu kan vi fortsätta den här diskussionen.